Jag ska lösa den här ekvationen. så Det jag börjar med att göra är att multiplicera med 2 För att kunna använda pq-formeln. Egentligen så multiplicerar jag också nollan med 2 Men det spelar ingen roll. Det blir fortfarande noll. Och Det gör jag för att ta bort de här nämnarna. Eller framförallt så vill jag ta bort den här nämnaren som finns för x2-termen. Så jag får x i kvadrat. Sen blir det minus x plus två åttondelar, det är en fjärdedel och det här är lika med noll. Så jag får att x är lika med hälften av ettan som står här. Man kan tänka en etta före x alltid när det bara står ett x. Med ombytt tecken så blir det 0,5, alltså en halv plus minus kvadratroten. En halv i kvadrat. Plus en fjärdedel blir minus en fjärdedel. Så, där. Så jag får här att X är lika med en halv. Plus minus kvadratroten ur en halv i kvadrat blir ett i kvadrat som är ett. Delat med två upphöjt till två som är fyra. Sen minus en fjärdedel. Så en fjärdedel minus en fjärdedel. Det här är lika med noll. Så jag får att X är lika med en halv plus minus kvadratroten ur noll och Det blir ingenting. Så x1 är lika med x2 som är lika med en halv. För Det blir plus minus 0 här. Så det blir en dubbelrot.